vad gör du? Alltså, nu sitter vi här igen. Och jag svär att någonting stort förföljde oss där inne. Det var nog förmodligen en älg. Kanske vildsvin eller någonting farligt. Så att, usch. Och så kom vi hit och så tyckte vi att det såg ut som att det var satt ett staket här. Så här. Två pinnar. Så. Men det var det ju inte. Det var ju bara helt vanliga pinnar, eller hur Kalle? Men sluta ät gräs. Du kommer ju bara spy. Hallå? Ja. Men lägg av.